Vad hästen. Gör ni? Jag har hästhoppning. När vi skulle leka under hökens vingar så skulle Jenny gå och äta. Mm. Och då stod hon still i paddocken och då under tiden så hoppade jag över hennes häst. Mm-hmm. Ja, och nu är det så här payback is a bitch ungefär. Nu ska hon hoppa över mig, men det gäller inte. Jo. För, nej, jo. För det gäller bara när man är AFK. Nej. Jo. Du får titta på egna regler. Det får jag visst. Jag har hämnats nu. Vet ni vad jag kan? Nej! Jag vet inte vad du kan, eller jag ser inte vad du kan. Jag tog alla. Du kunde börna rätt över våran filt här. Ja, Anne har ju värsta mysstund här. Jag kan också. Anne spott. Jag köpte en. Vadå, du kan inte använda det här? Jag tryckte ju inte på någonting. Nemo är beroende av att fika. Och alltså, det är så mysigt när man levelar och så bara tar man fikapauser. Nej, Nemo. Kolla, jag har en rosa läsk. Vad är det på den? Och jag ser inte. Och det är en stjärna. Jag trodde det var så här katt eller något. Typ kattläsk. Det är kattkaffe. Ja, och kattläs. Bor med oss i vårt hus. Är det någon utan byxor så går man inte ut. Hör du, fröken. Gå och klä på dig. Jaha, hon hade kjol. Jag hittade dig, Jenny. Nej. Jag måste stänga hit nu. Nej, jag har inte. Kolla, Kim bara fuskar. Jag ställde mig här först och sen kom han och ställde sig på mig. Och han är jätteläskig och typ genomskinlig. Jag är så sämst på att leta. Creep Kim. Vänta. Nej. Varför är inte jag genomskinlig? Jag vill också vara genomskinlig. Alltså jag är så jävla arg nu. Varför är du arg? Alltså tänker någon hitta mig och eller ska jag stå här hela natten? Ja, jag ska snart dig nu. Nej, men jag kan leta efter dig, Anna. Han kan ju inte vara din pappa. Men jag är ju här. Peekaboo! Nemo, sök hos Läktrad för fan. Peekaboo! Ser du mig nu? Nej. Ja, det gör jag. Du springer bak mot diskot. Nej. Min mormor. Då är jag. Alltså, vem är vems mamma? Jag förstår inte. Jag blir förvirrad. Cleo. Ja, men va? Nej, jag vet. Om min mormor är din mamma. Ja. Då är vi syskon. Nej. Nej. Det är fel. Moster. Nej, men va? Nej, alltså kolla här. Om Kim är min mamma och men jag är ju din mamma då. Jag frågar. Har du städat ditt rum idag? Ja. Annars blir det ingen lördagsgodis, säger du, lilla fröken. Ja. Annie, det är kallt där borta. Du är Leo, hans pappa eller farbror, precis Annie, som man säger. Nu blir det kallare. Oj, nu börjar det bli varmare. Fast nu blev det kallt igen. Jag måste kolla upp det. Nu då? Nu ser jag dig. Nu börjar det bli varmt. Och, jättevarmt. Typ lite ljummet. Fast nu blev det kallare. Fan. Aj, jag slog i folk. Säg inte att du är här uppe för jag var nyss där. Nu blev det kallt. Nej men Janne, det som övertygar mig om att det är en andalusier är för att första bilden så är det en svart friser. Aha. Och de är inte samma på båda liksom. Vadå svarta? Vänta. Aha, nej men alltså andalusier. Ja, jag fattade vad du menade. Anne, det är kallt där borta. Ja, men det blir ju bara ljummet när jag kommer dit. Ja, men det är väl bättre att det är ljummet än att det är kallt. Nu är det varmt, fast varmare än kallt. Oj, oj, oj. Oj, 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 o
Nu är det varmt. Du kan inte ha stått här hela tiden. Jag stod, vänta. Jag stod här. Här stod jag. Hela där tiden. Ni. Lol. Där är ni. Jag vann. I feel you. That is how I know. Oh, vad är det bra? Tack. Nej. Ja. Var det du som sa tack? Ja. Du läste en sida när du gjorde till det. Jaha. Nu har vi Amanda solo. Nej. Oj. Nej, barnliten ska det vara. User left your channel. Jaha. Jag tror hon tog illa upp så att jag... Där. Oj. Så, Marika, någon dig? Hej! Vill ni ha ut dem där härifrån? Nej, de är rätt underhållande. Så ställer musik för oss. Ja, musik. De sjunger jättefint, tror de. Tror de, ja. De tror. Nej, men ni är så duktiga. Fortsätt nu. Vad säger du? Vill inte höra den, sa jag. Varför inte då? För att, jag vet inte. Den är bra. Amanda bara, alltså shit, kan vi inte lyssna på Darin? Why does it rain? Han är min idol. Han är så jävla snygg. Seriöst. Jag bara, seriöst. Nej, inte seriöst. Han är så himla gudvig. Hasse, vad pratar du om? En fisk. Nej, är det han nu? Things to Nu börjar jag bli väldigt snarare med dig här.